gewonnen hab ich das ewige Haupt. Jetzt fassnes Kühler bezwinger, verfallet Zweck. Nur wer das fürchten, nie erkennt, smedet Notungen neu. Jag har svårt att följa med den där, men... Ja, vi går på 4. Vi tar från Smiley. Ja, du tar på 4 där. På 4, animator. Ångest. Jag tänkte jag skulle vilja ta den repliken också. Ja, okej, vill du ta det en till? Vill du ta hela det här partiet så gör det igen. Vill du ta det? Dreimalsons Frank. Kan vi ta en pixel? Kan vi ta från 75 längst ner? Ja, det skulle behövas. Eller hur? Okej. Men det var inget problem. Det där kändes jättebra att vi kom igång där. Bra. 75 för mig. Det är Dreimalsons Frank. Längst i moderatorn, längst ner. 3, 4, 1. Dreimal